Nu ska jag visa hur man gör med karvsnittskniven. Och då har jag också en bit lind. Det är det mjukaste träslaget. Man kan också använda al. Du kan använda vilket träslag som helst. Men det kanske är bäst att börja lind, för det är väldigt mjukt och bra. Och karvsnitt, då använder man en sån här kniv. En karvsnittskniv. Här framme i äggen. Här är spetsen. Och när man gör karvsnitt, då skär man ut mönster och bokstäver och sådär. Och det här är bara en enkel beskrivning av hur man gör och vad man ska tänka på. Men om vi till exempel vill karva in några snygga bokstäver här. Den bästa bokstaven är ju såklart M. Då ritar jag upp M här. Och sen så försöker jag skära ett dike, så att säga, på de här linjerna. Så jag lutar kniven lite. Så håller jag så här, lite som när jag använde skedkniven, om du har sett den filmen. Att jag drar mot mig så här. Och tycker man det är läskigt, om man inte vill göra sig illa tummen, ja men sätt fast den här i bänken då. I skruvstycket. Men jag brukar göra så att jag drar så här. Lite snett. Följer linjen. Och sen så vänder jag på biten. Och så täller jag på samma sträck igen, fast åt andra hållet. Och då blir det liksom ett V-format dike, där det nyss var ett sträck. Kanske man får göra två gånger så det verkligen lossnar. Och varför ska man göra så här? Man kan väl bränna med brännpenna? Ja, men det här är lite proffsigare, lite snyggare och lite coolare. Det ser lite mer hantverksmässigt ut. Ser ni att det är lite som ett dike där? Liksom V-format dike istället för ett streck. Och det där blir extra snyggt om man betsar sen eller oljar. Då syns det där ännu mer. Så kan man putsa till så att det är lite snyggt. Det får inte se ut hur som helst. Man fixar till kanterna lite. Vad ska man tänka på då? Ja, att inte göra för snabbt. Så att det blir fult. Och så att man inte rillar sig. Och mer ska man tänka på då? Ja, gör inte på den här fina biten du tänkte göra först, utan ta en lindbit som kanske ingen vill använda. Och så övar du först. Det kan vara en smart grej. Och nu skär jag bara ut bokstäver. Man kan ju skära ut mönster och allt möjligt. Kolla vad snyggt. Det blir lite snyggt i ljuset också. Men så gör man med karvsnittskniven. Och om man inte vill hålla med tummen så där som jag gjorde, då kan man ju sätta fast biten kanske i bänken med så här bänkpinnar. Och så kan man bara dra så här. Tänk på att ha lutning så att det blir det där diket. Prova det fram. Och den här kniven ska bara användas till det här. Det är inte en täljkniv, kom ihåg det. Ja, prova det fram. Det blir jättesnyggt. Lycka till.